Okej, okay, jag ska erkänna en sak. Jag brukar undvika att använda ringklockan när jag cyklar. Men folk blir ju rädda då. Så de blir skitsura och säger att jag måste använda den. Men om jag använder den, då skulle jag ge det till folk. Och det blir liksom skitjobbigt att ta sig fram